Här har vi japansk bergkörsbär, Prunus sargenti, som är inte den allra första att blomma, men inte den senaste heller, utan brukar vara den här mittemellan körsbäret när man rangordnar blomningstiden för just de här blomsterkörsbärna. Nu tar jag egna bilder på Prunus sargenti, sånt som man kan värma sig med en kall dag lite senare i år. Det som skiljer den här mot andra blomsterkörsbär, det är att just den japanska bergkörsbär, Prunus sargenti, är betydligt mer tåligare. Det är de allra flesta blomsterkörsbär kräver fuktighetshållande markförhållanden, goda näringsrika markförhållanden. Medan bergkörsbär, den har sitt ursprung från rasbranter i Japan. Och just i rasbranterna kanske man inte kan få de bästa markförhållanden, inte de fuktigaste, inte de näringsrika, för det hittar du nere i flodalgången. Och det har gjort att den här arten har utvecklat en högre tolerans för just torka och värme. Vilket gjort att vi idag i Sverige ser mer och mer av just den här bergkörsbär i offentliga miljöer. Då den har en hög tolerans för just värme och torka. Blomningen är lite rosa när det slår ut. Ni tittar här, kolla in det här. När knoppen är oftast tydligt rosa. Och sen när de slår ut så tappar den här rosa färgen och övergår i mer eller mindre vitt. Men den bibehåller lite rosa i mitten där, vilket gör att man får en anstrykning av rosa hela trädet. En annan fin kvalitet, det är det här. De nya bladen som utvecklas vanligtvis i samband med blomningen har just den här kopparfärgningen. Vilket gör att man får en förlängd prakt. Från att blomningen har blommat över så övergår trädet i liksom orange-bronsigt under några veckor för att sen övergå i grön färg. Så den har en lång vårattraktion från blomningen, det nya bladurspringet. Och en annan sak som just Prunus sargenti är berömd för är sina höstfärger. Det finns få körsbärarter som har sådana röda, karminröda höstfärger. Så det här är en prydnad inte bara nu på våren utan till hösten är den alldeles, alldeles fantastisk.